Har du, precis som jag, vid sådana här arrangemang någon gång tänkt den där talaren, han säger ingenting som är till nytta för mig? Eller den där människan har aldrig arbetat med egen e-handel, det hörs lång väg. Eller vilken fruktansvärt tråkig talare. Eller varför ska de alltid hänvisa till amerikaner? Amerikaner är ju verkligen inte som vi. Handen på hjärtat. Händer det att du missar tillfällen att se kunskap på grund av att det inte presenteras på ett sätt som du tycker är optimalt? Eller jag kanske ska uttrycka mig så här. Söker du aktivt efter tillfällen, hur det än presenteras, där andras berättelse kan servera dig små guldkorn och utveckla dig och din verksamhet? Låt mig berätta om en historia om en man som heter John Maloof. En historia som fick mig att fundera på vilka viktiga tillfällen i livet som jag själv missar. John är idag en glad man för att han omvärderade sin första instinkt som var: det där är definitivt inte vad jag letar efter. När han upptäckte att lådan som han precis hade köpt med negativ inte innehöll de bilder som han trodde. 2007 befann sig John Maloof nämligen på en auktion i Chicago, och eftersom han arbetade som mäklare och hade ambitionen att skriva en bok om staden så intresserade han sig för en låda full med fotografier eller negativ. De 30 000 negativen i den här lådan var fotografier från 50- och 60-talet, och han köpte lådan för $400. Men efter en snabb genomgång så insåg han att nej, det var inte alls bilder från förr på Chicago som han hade hoppats på. De 30 000 negativen, de åkte in i garderoben, men bara för en tid. Någonting gjorde att han inte kunde släppa tankarna på de här bilderna. Så efter ett tag så tog han fram de här bilderna, började titta på dem. Han skannade in några bilder i datorn och tittade närmare på dem. Och han var helt tagen av de vackra bilderna. Men John, han ville ha ett expertutlåtande. Vad var det här för bilder som han egentligen tittade på? Han postade några av bilderna på en gatufotograferingsblogg och bad om kommentarer. Dagen efter så hade John över 200 e-postmeddelanden i sin inkorg från hela världen. Det var människor som ville skriva böcker om hans upptäckt. Det var flera som ville att han skulle komma och ställa ut de här bilderna. Ja, det var till och med personer som ville göra en dokumentärfilm om hans upptäckt. Och visst var det så att den anonyma fotografen visade prov på enastående egenskaper. Ärlighet, humor, starka åsikter och en fantastisk förmåga att lyfta fram skönhet hos varje människa. John ställde sig frågan om och om igen: vem har tagit de här bilderna? Många av bilderna visade delar eller hela kvinnan bakom kameran. Men vem var hon egentligen? När John äntligen hittade ett framkallningskvitto i den här lådan så visade en snabb sökning på namnet Vivian Meyer att hon hade dött bara 2 dagar innan. 83 år gammal dog hon. Personer som Vivian tidigare varit nanny till hade hittat henne hemlös på äldre dagar och hjälpt henne med en enklare bostad innan hon trillade så illa att hon slog sig i huvudet så att hon faktiskt aldrig återhämtade sig. De här barnen som Vivian tidigare arbetat med berättar att hon var ganska barsk. Hon levde ensam i hela sitt liv. Denna Mary Poppins liknande dam älskade att resa, men lindade sällan in det hon ville säga i onödigt många ord. Men det märkliga är att ingen i hennes närhet hade anat att hon var en sån fantastisk fotograf, trots att hon alltid bar en kamera runt halsen. John lyckades söka upp lådorna till
de här andra negativen som också fanns och sökte upp de köparna och lyckades köpa de flesta utav de lådorna också. Allt som allt, hör och häpna, så finns det 112 000 negativ och 2 000 rullar med helt osedd film. John har på 2 år själv hunnit skanna 10 000 bilder. Han har över 90 000 bilder att gå igenom. Men tänk er att en sån alldaglig person kanske har blivit ignorerad i hela sitt liv och att ingen har visat intresse för hennes bilder eller för hennes kunskap. Eller så hon helt enkelt dolt den här talangen i hela sitt liv till följd av att hon aldrig under sin levnadstid fick se vilken uppskattning och vilket intresse hennes bilder skänkte andra. John Malouf's liv förändrades tack vare att han ändrade sitt utgångsläge och öppnade sig för andra alternativ till att lyckas. Idag är John en uppskattad gatufotograf tack vare att han har lärt sig av Vivienne. Och nu är då frågan, är du och jag beredda att göra samma sak? Är vi beredda att lyssna till en kille som kommer från Vitryssland och i allra högsta grad är amerikansk och ganska bedus i sitt uttryckssätt? En kvinna som ifrågasätts av andra e-handelsrepresentanter? Leverantörer som har arbetat med dina konkurrenter? Eller en entreprenör som tycker att många andra e-handelsrepresentanter är alldeles för negativa? De här 2 dagarna bjuder på mycket idéer, inspiration och kanske guldkorn som kan göra någonting mycket positivt för dig och din verksamhet. Men om det blir så eller inte, det är till stor del du själv som avgör. Ni som har varit publik tidigare år, ni har gjort er röst hörd. För oss berättade ni att ni vill se fler riktiga e-handlare på scen, vara i en större lokal, mindre presentationer som fokuserar på sälj i någon form, färre föredrag på engelska och få mer konkret information. Vi har arbetat mycket för att tillgodose så många av era önskemål som möjligt. Som ni ser så har vi bytt lokal. Vi har många e-handlare på agendan som kommer berätta sin historia. Jag fick en kommentar att jag hade alldeles för djup urringning förra året och jag kom på i morse att det hade jag ju tydligen idag också. Och en annan som ni uppskattade väldigt mycket förra året, det var Fredrik Lennström. Så att jag är jätteglad att hälsa Fredrik Lennström välkommen på scen även i år. En stor applåd. Tack, tack. Välkommen. Tackar, tackar. Du blev ju väldigt uppskattad förra året. Vad är det som har hänt under det här gångna året? Ja, förra året var jag här som representant för e-handlarna. Och då jobbade jag på Ginza. Men nu har jag bytt sida kan man säga. För nu jobbar jag på Vipcor som konsult, leverantör till Ginza. Mm. Bland annat. Men jag är fortfarande e-handlarnas bästa vän, vilket mina chefer kanske tycker både bra och dåligt. Jag har ju haft privilegiet att få jobba närmare dig i alla fall några månader under det här året. Och det har ju varit en fantastisk lyx att få använda någon som kan så mycket inom e-handel. Och nu under 2 dagar så har ni möjlighet att använda er av samma lyx, Fredrik. Och förra året så var det så att du tog upp frågor och tankar från publiken, inte bara egna. Vad är planen i år? Mm, vi kör på samma tema i år. Det finns en hashtag som heter NES11 och det finns också en e-postadress som är fredrik@nes11.se om ni vill kommunicera lite mer privat. Mm. Och Twitter kommer du att svara på också? Twitter kommer jag att svara på och där hoppas jag att vi får en saklig och givande diskussion. Så vi avstår ifrån personliga påhopp på mig och Sara och andra som finns på scen. Utan vi är här för att lyssna på vad de säger och inte kanske hur de säger det. Det är mycket e-handlare på scen och en del av dem är redigt nervösa. Mm. Så, och vi också, ja. Säger jag. Sen var det ju det här också med att ni ville att vi skulle bli mer konkret och fånga upp detaljer som ni faktiskt kan ta med er hem och sen använda i er arbetsvardag.
Och vi har ju en e-handelsutbildning där förutom Fredrik så är det två andra föreläsare som har utmärkt sig för att vara just väldigt konkreta och fånga upp saker i e-butiker som kan vara bra att använda sig av. Och det är Arne Andersen på Posten och Magnus Fredin på Klarna. Varsågod upp på scen. Välkommen. Tack. Arne, berätta, vad är det ni ska göra egentligen? Vi ska då försöka vara konkreta nu också och titta på detaljer utifrån de talare som har stått på scenen. Inte vara detaljer på vad de säger kanske, utan de företag de företräder. Mm. Och försöka komma med intelligenta frågeställningar och så. Mm. Och sen kommer vi väl också ha en mailadress. Precis. Så att publiken kan maila in frågor. Till er specifikt, ja. Absolut. Och Magnus, hur förbereder man sig på en sån här uppgift då? Vi har ju legat i höjdhöjdsträning och tittat på massor med e-handelssajter, många som kan vara på scen. Testshoppat och kolla vad som är bra och dåligt, vad kan man förbättra? Mm. Det ska bli väldigt spännande att se vad ni kommer med för frågor. Förra året på Nordic E-commerce Summit så var det bland annat en presentation som var väldigt konkret. Vilken var det, Fredrik? Ja, det var vår danske vän Anders Andersen från Cool Stuff eller Jumpy. Ja, så vi säger välkommen också till Anders Andersen. Tack så mycket. Välkommen. Du kommer ju hjälpa oss att se saker lite grann från ditt perspektiv då, som är präglat både från Sverige och från Danmark. Ja. Hur känner man för en sån uppgift? hur känner du, hur har du förberett dig och hur tänker du inför en sån uppgift? Det är mycket det samma som jag har gjort, men jag försöker att tänka mycket hur vad är skillnaden på de olika marknader och hur presenterar man sig på ett annat marknad och så vidare. Mm. Det vi tittar mycket på. Mm. Men mycket det samma, vi tittar på de cases som det blir presenterat och frågar in till dem när de kommer på scenen och frågar varför gör I som I gör och varför gör I ändå så. Mm. Och alla de här fyra har ni alltså möjlighet att både mejla och twittra med så att ni kan påverka vad som händer på scen. Kanske lyfta saker som ni tycker att vi missar eller prata ännu mer om någonting som ni har tyckt om. Och om ni nu känner er redo så tycker jag att vi kör igång. Jag, Sara Wittbom, Fredrik Lennström, Arne Andersson, Magnus Fredin och Anders Andersen lovar att göra vad vi kan för att ni ska få så mycket värde som möjligt de här två dagarna.